Ja, god jul på er. Välkommen hit till sosse.tv och våra lilla julkalender. Vi som säger det. Det är Nisse. Och så är det Raffe. Och ni vill samtidigt säga till er att god morgon, god middag, god kväll. Vi vet ju inte alls när ni tittar på oss, men ni ska i alla fall ha väldigt trevligt i alla fall den här lilla stunden som ni är med oss. Den här dagens julklapp, Nisse, är den mjuk eller hård? Den är värdefull. Den är värdefull. Oj, vad är den för någonting? Ett jobb. Ett arbete. Ett jobb till alla som är arbetslösa. Det kan behövas idag. Finns det något viktigare än att ha ett jobb? Så här dagen för julafton, den stora högtiden, önskar man att alla människor hade ett jobb att gå till. Ja, det är väldigt viktigt egentligen, för utan ett arbete så kan man inte skapa familj. Man kan inte skapa en trygghet. Om man har ett arbete så finns det ju lite mer av detta som samhället kan ge. Världen öppnar sig. Man kan få en lägenhet. Man kan få ett lån. Man kan köpa någon grej som man alltid har velat ha. Men utan jobb har man ingenting. Men det här som man har gett till ungdomen nu med aktivitetsstöd och så vidare, det är inget arbete egentligen. Nej. Det är en sysselsättning. Ja. Vi vill ge alla er som inte har ett arbete, ett just arbete. Så god jul på er. Och ha en väldigt trevlig fortsättning. Vi syns imorgon. God jul, önskar Sosse TV.